Hej och välkomna till fortsättning av Clash Royale. Jag måste inte ha en avställning. Ja. I alla fall. Nej, jag vill inte göra det. Jag vill göra en klan snart. Den är okej, okay, då gör jag så. Battle. Jag har 30 trophies, jag har fightats mot David innan. Den möter jag nu. Kolla. Kolaj, akakolaj. I alla fall, jag sätter en jättebra. Ja, samma sak, ja, vi är bra. Och jag tänkte också sätta en knut. Se vem som vinner. Jag tror min vinner. Heja, heja. Varför tar du så många troops? Jag tror mina tar det nu. Jag tror mina vinner. Har du min, Pekka? Are you serious? Vad säger ni nu när jag tar en witch? Sättet pilar. Han sätter pilar på en witch. Nej, nej, nej. Varför drar du musketör? Du är för bra. Du är för bra. Du är för bra. Man kan väl inte säga att man är för bra. Jag tycker de bra är dåliga på det här spelet. Det är bara jag som får vinna. Ja, nu sätter jag goblins här. Vad gör han då? Jag tog skada. Nej, nej, nej. Vad har du gjort? Vad har du gjort? Vad har du gjort? Nej! Vad gör du? Det är inte fysk. Jag vill ju vinna. Och jag ska ju vinna. Nej, nu vann du. De andra ledde. Det sa bara, de andra vann. De onda. Varför de onda? De tycker jag är ond. När jag möter mina kompisar står det att de är onda. Oh yeah. Nu kan jag samla typ troopsen här så alla attackerar. Och ta typ en liten samling. Har du... Hur kunde den döda så mycket? Jag har sett en knäckt där. En sån där musketör. Det är gammeldags, som jag får säga det. Det här använder inte jag. Men jag sätter som bomber. Och archer. Och så, det är nog det, det dåligaste du kan sätta. Pilar. Eller färgbörd på. En jätte... Nu har du massa musketörer där. Men jag har faktiskt... En knäckt som jag ska sätta där. Mm. Och lite archer. Mm. Så då tar jag här och sätter en fable där. Så ska jag kunna vinna. Knock out. Haha. Well played. A good game. Thanks. För jag vann. Good game. Thanks. Thanks. Bye bye. Jag kommer nu. Öppna kistan, silverkistan. Nu. En knäckt. En sån kan uppdatera, pilar. Ja, det var allt. Jag vill joina i någon klan. Jag hinner nog med till väten. Och klan i level 2. Han heter Xing Xiong Badong Kalsong. Som jag kallar alla som heter något med kinesnamn. Jag rätar inte dem, ja. Det är otillräckligt. Varför går musketören åt fel håll? Vänta lite, det var väl bra. Det var väl bra. Nu, vilken ska du sätta gubbar på? Du ser... Va? Hur kan skelettarmen vinna witch? Det var nog inte förra avsnittet. Har du också mindre pickar? Är du seriös? Nu sätter Goblin som knäckt. Vem vinner? Vem vinner? Knäckten. Är det minipickan? Knäckten med han. Oh, yeah, Okej, en jätte. I win the lose. Nej. Bomben. Gör. Vi ska bara bli till 5 minuter. Det här tar så lång tid. Du slösar tid på min video. Xing Xiong Hanong. Quatrong. Hanyong Manaha. Får jag kalla honom. Hanyong Hamanaha.
Jag vet inte ord jag säger. Tänk om jag säger typ ett jättefint ord på kinesiska. Då hänger man. Jag ändrar mitt ord här latin för jag tycker kinesiska låter så. Och kineser tycker jag svenska låter så här. Jag är inget för mot japaner. Det är de som är emot oss. Och nu tar jag över tornet. Vi ska inte prata kineser, alltså Clash Royale istället för kineser. Hur kommer jag in på det där? Ja, den här heter ju Xing Chong här och de kan... Sätter du en skelett med? Då sätter jag en witch. Vem vinner? Vem vinner? Sätter du en knäckt då? Vem vinner knäckten eller witchen? Två skelett! Spåna gånger två elixir. Då sätter en jätte. Och en sån. Och snurvis. Nu. Okej, sätter du en musketör som försvar. Och sätter du en jätte där. Nu kommer jag samla in lite trupper. Och... Nu witch kan jag vinna där. Och mina archer. Så... Det här blir lätt och snart ska jag... Den här kommer komma in nästa dag jag spelar in. För jag har inte tid nu. Jag har inte tid nu att lägga upp videon om hinner det. Och när jag har 14 sekunder kvar på matchen, jag leder. I'm win, you lose, inte I'm lose. Ni kan engelska. Och där, jag knäckte den och där spånar mina archer. Men jag blir inte så exalterat glad. En guldkista. Vi öppnar den sen. Når. Slut. Åh, jag fick en rare. Hoppas det blir min picka. Det var ingen rare typ. Bara musketör. Och giants. Så jag uppdaterade dem här lite. Så det här var nog allt för dagens avsnitt. Och glöm inte att gilla videon eller prenumerera på min kanal om ni vill det. Bye bye!